en. Nippetittan tipsi vips, hon är lite happ som hips. Dyk och bak, det vill hon slippa. Hon vill trippa på en hippa, pudra sig med pudervippa. Opsis kalopsis i luftballong, flyger i luften med buller och bång. Kom ner, Opsis jag ber, din välling får skinn och kallnar allt mer. Petronella i galoschen åkte ensam ner för forsen. Vattnet stänkte silverklart och galoschen for med fart. Sjömansliv är underbart. Rosamunda Annorlund har en katt som är en hund. Annorlunda som du ser är en stad där allting sker. Ut och in och bak och fram och upp och ner. Sömniga Sune sov på sitt öra, för trött för att se, för trött för att höra. 17 personer skjuter med krut, 17 kanoner skjuter salut. Sune han sover, precis som förut. Tussilago solskensnäsa, puss i påsk och sällskapsresa, saffransocka, mässingsklocka, guldpralin och linluggstocka. Ulla min sjöjungfru, Ulla Undin, vaggar i havet på en delfin. Vågorna rulla, våta och fulla, fulla av silver och guld åt min Ulla. Sardin. Syster hon grät så det regnade i knät, men kjolen hon hade var vattentät. Mm.
Gylva Ytterskär i Idre härad, blev en onsdag ytterligt förfärad. 10 lejon och en mygga stod på hennes badhusbrygga, som var nymålad och kärad. Zacharias fick 7 fikon av sin far. Nu har Zacharias inga fikon kvar. Vi blir tange älvens stränder och tar upp dem ett i sänder. Så nu har han varken fikon eller tänder. Åsnerhjälm, herr generalen. Härjan i Härjedalen. Frisk framåt, ni bataljoner, akotletter och kalkoner, puddingar och makaroner. Ärkeänglar är så änglarlika, älskar både fattiga och rika. När kvällen blir skum och grinor är stum, då går den ängel genom hans rum. Stökerskan fru Östen stökar i sitt kök om hösten. Steker en elektrisk ugn.